Dark Moon Ring. Let's go. Give me some information. A warning is engraved within. Whoever thou mayest be, take not the ring from this place. Okej, det här säger du nu. Hade jag inte kunnat fått den här varningen typ kanske på kistan? Typ att det sitter en skylt, alltså antingen en skylt bara framför kistan eller en liten så här liten engraverad varning på kistan. Det är lite dumt att varningen sitter på ringen i kistan. Nu är det ju för sent. Nu har jag redan tagit den.